Vi är mitt i ett vintervackert Stockholm och Riddarholmen. Och det här är en fantastisk plats och nu med en fantastisk inramning också. Det här är en ö som har en lång historik. Det började med att man hade betande getter här på ön. Sen vid 1270-talet så började man bygga ett kloster här, franciskanerkloster. Och det var Gustav Vasa som man byggde fortifikationer här på ön. Och adelspalatsen som vi ser bakom oss växte fram på 1600-talet. Och sen har det varit en central bit i Stockholms framväxt. Och därigenom också en mycket viktig plats för Sveriges historia och allt som har hänt genom århundradena. Hur är tillgängligheten här på Riddarholmen idag? Vi har ju en trafikled här nedanför oss och vi har även järnväg som skär av Riddarholmen och gör det något mer svårtillgängligt. Vi har ju känt behov av att ta fram en vägledning både för vårt SFVs egna arbete med att utveckla Riddarholmen men också för att kunna berätta för vår omvärld vad SFV vill med Riddarholmen på lång sikt. Är det viktigt att människor ska hitta hit? Ja, det är viktigt att människor hittar hit eftersom det är en sån central plats i stadens och statens framväxt så känns det viktigt att få dela med sig av den, både de fantastiska miljöerna och byggnaderna och all den historia som finns runt Riddarholmen. Våra intressenter då som våra hyresgäster och brukare, Stockholms stad med stadsplanering, trafik, Stockholms hamnar med flera har varit med att i en workshop då jobba fram idéer om hur man kan utveckla Riddarholmen och de tar vi vara på nu och försöker att fläta in i våra projekt och i vår kommunikation med omvärlden och andra intressenter. Och vad är det då för idéer som har dykt upp? Ja, man skulle kunna göra mera tillgängliga och attraktiva entréer, tillskapa mera gröna inslag och vi vill också hitta förutsättningar för serveringar eller kaféer att etablera sig. Jag tror att man kan komma att se konkreta resultat redan nu för att vi har med oss de här tankarna i det vi planerar. Sen ja, inom något eller ett par år hoppas vi att det liksom har börjat bära frukt hur vi omsätter de här tankarna i verkligheten.